Nästa. Tempo står att när ett bråk förkortas så minskas bråkets värde. Är det sant? Motivera ditt svar. Okej. Till exempel. Vi tar 3/12 till exempel. Kan du förkorta den genom att dividera den här med 3, dela den med 3 och dividera nämnaren med 3. Så har vi 1/4. Okej. Då är det likadant. Därför att 1 gånger 4 är ju 4, 3 gånger 4 är ju 12, så det är 1/4. Det viktigaste, det lättaste kanske, är ju 2/4 lika med, om vi förkortar med 2, både nämnaren och täljaren, då har vi 1/2. Som vi skulle göra här nu då. Så har vi, så. 2/4 är ju den här. Och som du ser, det är samma som sagt som 1/2. Då är det inte sant. Det är samma värde. Det minskas inte.